Under slutet på 60-talet så byggdes det mahognybåtar på Rosetta båtvarv. Men sen i början på 70-talet så började fler och fler använda det nya materialet plast och glasfiber. Och det gjorde att båtbyggandet gick snabbare och du fick en möjlighet att designa båten på ett helt annat sätt än tidigare med trät. Min far Mats och hans 2 bröder, Jan och Ola, de såg möjligheten att ta fram en egen modell och inte enbart bygga träbåtarna som någon annan hade ritat. Utan de ville själva förverkliga sina idéer och göra en båt utav de idéerna. Så de utvecklade Linjett 30 som är vår första linjett. Och den utvecklades 1973 och sjösattes då också. Och den blev en succé. Den byggdes i över 100 exemplar under 10 års tid, vilket är fantastiskt. Och idag är vi 50 år senare och 900 linjetter är byggda. Så det är det var ett viktigt teknikskifte som man tog då på 70-talet. Just övergången mellan trä och plast. Det är samma hantverk som behövs. Du behöver samma glädje, du behöver samma nyfikenhet för hantverket. Så att egentligen var det väldigt naturligt att gå från trä till plast. Även om det kan ty sig vara helt olika saker så är det ändå båtbygge med stor passion. Och den passionen fortsatte. 70-talet, slutet på 70-talet tog man fram Linjett 32 som var den andra modellen i Linjett-serien. Och Linjett 32 byggde man över 320 båtar av under väldigt lång tid. I början på 80-talet och över till 90-talet. Så där fick man verkligen en kombination av hantverket men även lite större volym och kunna hantera båda de 2 sakerna. Och hade också framgångar på kappseglingen med Linjett 32. Den vann One of the Kind ett år och det gjorde att den ansågs som en väldigt bra kappseglingsbåt samtidigt som den fyller familjens behov på semestern. Och det är också någonting som har genomsyrat Linjetts DNA hela tiden, att det ska vara väldigt, väldigt välseglande båtar. Du ska kunna kappsegla med dem, men du kan också ta ut familjen på semester en vecka senare och lasta i väldigt mycket saker i båten. Och ändå har du en väldigt härlig seglingsupplevelse. Från Linjett 32 så togs Linjett 35 fram. Fortfarande en båt med lite smalare aktern och väldigt fina kryssegenskaper. Efter 35 så kom Linjett 33, vilket var lite mer volym i båten, även om den var lite mindre. Och 33 har blivit en av våra mest eftertraktade båtar och den har fortfarande idag ett väldigt högt värde på andrahandsmarknaden. Och det genomsyrar alla modeller som vi har byggt på Rosetta båtvarv, att i och med att vi har hållit den här småskaligheten och hög kvalitet så har det lönat sig i längden. Seglarna som har investerat i en linjett har haft kvar ett bra värde i båten under hela båtens livstid. Efter 35 och 33 så togs Linjett 40 fram, Linjett 40 och sen Linjett 37. Det är väl egentligen de båtarna som sätter lite ny riktning på Linjetts design. Lite bredare i akter på båten. Tamparna neddragna ifrån masten och ifrån rufftaket till rorsman som gör att man kan manövrera båten på ett väldigt bra sätt helt ensam. Man har möjlighet att trimma och styra båten på ett väldigt bra sätt med väldigt få personer så att du kan få seglingsupplevelsen samtidigt som du får familjen och resterande av besättningen att åka med i båten utan att behöva vara så jätteintresserade av fintrimningen. Men fortfarande har de samma seglingsupplevelse. Så 37 och 40 var de första båtarna som hade tamparna neddragna till sittbrunnen. Det är inte så stor sak, men där då i början på 2000-talet så var vi väldigt ensamma med den designen. 20 år senare så ser man att det här används på väldigt många olika segelbåtar i världen. Vi gillar att ligga i framkant på rätt saker som vi känner är riktigt bra för seglingsupplevelsen. Ifrån Linjett 37 och Linjett 40 så tog vi fram 2014 tog vi fram Linjett 34 som blev en väldigt bra båt för paret som vill segla med hög kvalitet. Du har möjlighet att få med dig gästerna ombord
Men vanligtvis så är det bara 2 personer som seglar båten. På Rosäter har vi byggt båtarna, tagit fram båtarna och designat båtarna på ett väldigt hantverksmässigt sätt. Och vi gör fortfarande det i produktionen. Det bygger ju på att varje person kan sitt hantverk. Samtidigt som vi kombinerar det med mer digital teknik när vi tar fram båten och designar båten. Dels för att det är så vi behöver göra för att ta oss framåt. Samt att det är där vi också behöver hitta effektivitet i produktutveckling och kunna göra det ännu mer och ännu bättre. Så att liksom kombinera den nya digitala tekniken som vi har gjort med linje 39 som jag står i idag och som vi också gör med linje 36 som vi håller på att utveckla nu. Kombinera digitala tekniken med hantverket i produktionen. Det blir en väldigt spännande och intressant möjlighet. Och det gör att vi står stadigt med fötterna på jorden i hantverket, anammar den digitala tekniken för att kunna ta oss framåt på ett bra sätt. Och jag förstår att det är få förunnat att få driva den verksamheten. Att man har basen i historien och sen kunna titta framåt på det viset som vi gör. Vi på Rosätra vill utvecklas ihop med seglarna som seglar linje 1. Tillsammans går vi in i framtiden och bygger någonting som är ännu starkare än idag.